Jag filmar med Max. Hej! Hej! Hej!
Vicky,
Jag vet inte.
Ich bin nicht mehr so.
Ja! Jag måste också ha ett kort, kan jag tänka. Det är
Stop! Stop! Hold it!
Flytta fram positionerna! Gå emellan Toska. Och här måste vi felvända hela vägen ut och de får flytta hela vägen! Grabbar, grabbar, vart yta! Vart yta, grabbar, vart yta! Var är tom? Ta ner och kör! Kör! Janil, Janil, Janil! Hej, hej, hej! Thank you.
Kom igen! Lyft! Kör nu! Lyft!
Nej, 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 nej
Stå bara! Jag hittar mina bollar!